Där bilden släpp fältet, de är iväg, galopp direkt ett, Raspberry Sky. Snabb ut mitt i banan mot ledningen, 5-18 line följde av 4 Nantucket. Vi har spåren 10 Erika som kommer fram först i andra spår. Längre ner har vi som trea på innerspår, 2 Ragamuffin följde bakom invändigt av 3 License Holder. Andra utvändigt för 6 High Speed Call en bit ner i kön. Allra sist i andra spår, favoriten 7 Candor Hall. Och sist invändigt, där har vi då nummer 3 License Holder. 500 meter på kilometertiden 12,6. Då tar 4 Nantucket över ledningen från 5-18 line. Fortsatt framåt först i andra spår. Nummer 10 Erika med som trea på innerspår 2 Ragamuffin. Vi har 2 utvändigt 6 High Speed Call. Sist invändigt 3 License Holder. Sist i andra spår. Nummer 7 Candor Hall. Kort lucka till återkommande ett Raspberry Sky. Ledande 4 Nantucket ur den andra svängen. Närmar sig 1000 meters passeringen. Leder med 10 Erika snett utvändigt. Varvet på kilometertiden 14,5. I rygg på ledaren 5-18 line. Vi har 2 utvändigt 6 High Speed Call. Då provar 10 Candor Hall via tredje spår. Sist i andra spår nu 3 License Holder. Sist invändigt 2 Ragamuffin. Så ser det ut när vi har mindre än 900 meter kvar här av Monte SM 2017 i längdens ledning. Där framme nummer 4 Nantucket som strax ska ut på den sista bortre. Leder med 10 Erika snett utvändigt via tredje spår. Fortsatt nummer 7 Candor Hall. Favoriten är på kraftig frammarsch här när vi kommer för 1500 meter. Där 4 Nantucket passerar på 14,0. Leder nu med 7 Candor Hall snett utvändigt. Invändigt 4 Nantucket. Utvändigt 7 Candor Hall. Framstånd. Som trea nummer 6 High Speed Call. Dessa tre lämnar de övriga med några längder. Där nummer 3 License Holder är framme som 4. Men det är 4 Nantucket som drar på där framme. Har längden till utvändiga 7 Candor Hall. Ner där bakom 6 High Speed Call. Fram som 4 3 License Holder. Så ser det ut här vid upploppets början. Det är 200 meter kvar. 4 Nantucket leder. 7 Candor Hall går i närkamp i andra spår och ser ut att koppla lite grepp. Det är 100 meter kvar och grepp för nummer 7 Candor Hall som kommer att vinna Monte SM med Sofia Adolfsson. Resultat preliminärt av lopp 6V75-2 Monte SM 2017. Preliminär segrare nummer 7 Candor Hall, Sofia Adolfsson. Före 4 Nantucket, Sofia Aronsson och 6 High Speed Call, Jenny Brunsell. Preliminär ordningsföljd 7-4-6.
Candor Hall är uppfödd av Caroline och Daniel Elvenäs, ägd av Caroline Elvenäs med flera, tränad av Björn Goop, riden av Sofie Adolfsson. Som vi gratulerar till dubbla svenska mästerskap här på Åby den här dagen och hälsar välkommen tillsammans med hela kretsen kring Candor Hall till vinnarcirkeln. Det är dags för prisutdelning. Prisutdelare är Josefin Ivehag, Montesen-vinnare både 2014 och 2015. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Candor Hall infriar favoritskapet. Han vinner Monte SM 2015 och det ska delas ut blommor och priser från Josefin Ivag som har vunnit det loppet med Rock Me till ett glatt ägargäng. Här har vi en man du som ser tagen ut. Ja, jag är tagen faktiskt. Jag brukar inte gråta men nu gör jag det. Det här är fantastiskt kul att kan då lyckas. Åh! Det är fan vad skönt. Åh, vilken häst! Vad ska man mer säga? Det är bara att säga så. Fantastiskt uppgift idag. Han gör det kanon hela vägen. Och att få umgås med det här gänget, med Karro som uppföder och Daniel och hela jägargänget och Goops. Fantastiskt! Och Sofia framförallt, hon har gjort grymt med den här hästen. Andra loppet och nu är vi bäst i Sverige. Tack för det! Varsågod. Tack. Uppfödare, Caroline, grattis! Tack så mycket. Hur känns det just nu? Det är jättesvårt att sätta ord på den här känslan. Det är obegripligt. Det är så stort. Det är fantastiskt. Det finns så många man vill tacka för den här prestationen. Och med hästen främst. Med det han gör och Sofia och Björn och alla skötare som har gjort honom till den hästen. Han är en fantastisk krigare, våran farbror Candor. Och alla våra delägare som har gjort det här möjligt. Hade du tänkt tanken kanske ens på Monté eller att stå här för 3-4 månader sedan och han var ute i snabblopp och gulddivision och vidare och mötte ju jättebra hästar hela tiden? Att stå här, det är ju en dröm som man liksom kanske inte tänkte så. Och Björn har ju pratat lite tidigare om Monté utifrån hans aktion och hur han rör sig och att han kanske får bättre plats. Men att stå här idag som vi vinner och Sofia, stort grattis till alla. Det är fantastiskt. Hela veckan har ju varit er häst. Det var snacket. Det var liksom, man kan spika hästen i första gången med Monté på V75. Hur har det varit att ta in all den här informationen och åsikten om just eran häst? Nej, det är svårt. Det är så stort på det viset och uppskrivet. Och det är första gången som V75 är monterad i V75. Och det är historiskt. Det är svenskt mästerskap. Det är för stort för att ta in. Och man läser alla de här tipsen. Och man liksom ser sin förlunge, våran uppfödning och våran bebis i de här tidningarna och i de här tipsen. Nej, det är jättesvårt att sätta ord och jag är så otroligt tacksam att vara en del av den här resan. Du berättade igår för mig när vi träffades att ni ville sälja honom men ni fick inte. Kan du berätta det en gång till? Ja, från början så ville vi inte sälja honom utan vi ville få ihop ett ägargäng och ha honom som andelshäst. Men vi fick inte riktigt ihop delägare och vi hade inte möjlighet att ställa honom i träning själv i proffsträning. Så då anmälde vi honom till kriterieauktionen då som ettåring. Men han kom inte riktigt med, han var reserv. Så då gjorde vi ett nytt krafttag och fick med vänner och bekanta och kunde ställa honom i träning då hos Roger till att börja med. Det är ingen dålig resa det här. Nej, det är en ofattbar resa är det. Helt otroligt och jag är så otroligt tacksam över alla som har varit med och gjort det här möjligt. Jag tror det är många som är tacksamma till dig också. Ja, jag hoppas det. Stort grattis. Tack så mycket. Grattis. Ja, tack. Fy fasen, jag vet inte vad jag ska göra. Jag ska sluta rida nu efter det här. Det kan aldrig gå bättre. Det kan väl inte göra det, liksom. Ja... Två SM-lopp inom den här disciplinen då, och du har vunnit bägge. Plus att du har krossat alla tidigare rekord i antalet segrar för en monterryttare. Och vi är bara i oktober.
Ja, nej, jag har inte själv ord på det. Jag vet faktiskt inte vad som har hänt. Jag kommer nog förstå det här om några år, hur bra det faktiskt har gått. För just nu, det är bara ett glädjande och en underbart härlig spiral som man bara dras med i. Det är helt underbart. Var det här, både innan och efter, det största loppet du har ridit? Och då tänker vi Monté, vi tänker på Kendall Hall. Det är första gången det är med på V75. Du har haft det året du har haft och så vidare. Ja, men det är klart. Och sen när det varit det här valet nu, att jag inte red Nantucket, då man har mått riktigt dåligt stundtals hela veckan och haft mycket krig inombords med sig själv, om man har gjort rätt eller inte. Och nu känns det som att allt bara släpper. Jag är så otroligt glad. Jag är så otroligt tacksam till alla människor och alla hästar som ställer upp på mig. Jag är tacksam till alla tränare och ett jättetack till ägargänget här till Kandor och till Björn som hela året har gett mig förtroende. Det är otroligt stort. Det är helt fantastiskt för en liten amatör som jag att få rida åt en sån duktig kusk och tränare. Du är ju den ryttaren som har ridit Nantucket oerhört mycket. Nu fick du alltså välja mellan Kendall Hall och Nantucket. Var det också liksom ett steg att ska vara bli proffs och kanske vara bäst, eller ska hålla låta hjärtat styra lite ibland? Nu säger du att du hade krig inombords under veckan också. Ja, men precis. Nantucket har ju och är nog den här som jag kanske håller högst än så länge, eftersom vi har upplevt så otroligt mycket tillsammans. Sen så har det varit ett velande och Nantucket har varit sjuk. Jag har ridit åt Björn och Kandor var helt grym i sin montédebut. Så det är klart att det var mycket svåra känslor inombords. Och ja, nu visar det sig att jag red rätt häst för idag, så får vi se om långsiktigt hur det här valet har tagit. Men ja, just nu så är jag bara otroligt lättad och jätteglad. Stort, stort grattis. Tack. Mina damer och herrar, kretsen kring Kendall Hall, vinnare utom mot TSM. Här kommer då segrefleringen lopp 6 V75-2, framförallt Monté SM 2017. Nummer 7 Kendall Hall, ägd av Caroline Elvenäs med flera, tränad av Björn Goop, riden av Sofia Adolfsson.